Ordning finns överallt omkring oss. Ordning som människan skapat. I vårt kaotiska universum har vi lärt oss att tygla oordning och använt den här färdigheten till att bygga om den värld vi lever i. But all these structures that we see around us are just one type of visible order that we've created here on planet Earth. There's another type of invisible order, every bit as complex, that we're only now beginning to understand. It's something that nature has been harnessing for billions of years, something we call information. The concept of information is a very strange one. It's actually a very difficult idea to get your head round. But in the journey to try and understand it, scientists will discover that information is actually a fundamental part of our universe. Det här är historien om information och om den kraft som kan frigöras om man manipulerar den. Det är historien om hur vi upptäckte symbolernas makt. Och om hur skrivande, koder och datorer kom att revolutionera vår förståelse för universum. Det är historien om hur man i ett kosmos som kollapsar mot oordning kan använda information för att skapa ordning och struktur. Vid första anblick verkar begreppet information vara enkelt. Information finns överallt. Våra hjärnor är fyllda till bredden med den och vi utväxlar ständigt information med varandra. Men information är ett av de mest svårdefinierade och invecklade begrepp som vetenskapen har brottats med. Att förstå det här begreppet och lära sig behärska det har varit en mycket lång och svår process. Den verkliga styrkan i information skulle visa sig på allvar för över 5000 år sedan när en revolutionerande ny teknik utvecklades. En som satte hela den moderna världen i rörelse. Over the years, mankind has come up with some pretty remarkable stuff. But of all humanity's inventions, there's one that really stands out. It's the most transformative, disruptive, creative technology ever conceived. And it's also one of the simplest. That invention is the written word. I grund och botten handlar skrivande om överföring och lagring av information. Det skrivna ordet låter idéer leva vidare. Det här är några av de tidigaste texter som finns bevarade och de kan på ett häpnadsväckande sätt visa hur skrivandet utvecklades. Dr. Irving Finkel är en av de få människor som idag kan läsa de här texterna. We take writing so much for granted these days that I guess it's easy to forget that it was invented. It certainly was. How did it first come about? The earliest writing that we have is written on clay tablets
and it comes from Iraq, ancient Mesopotamia, and it comes from the culture of the Sumerians. And what happened here was that they started off with purely pictographic signs to express an idea. And this lasted for quite a long time until it occurred to somebody, perhaps accidentally, that what you could do is to make one of these graphic symbols on the surface of the clay, not for what it looked like, but for what the sound it represented was. So not a picture of an object, a picture of a sound. That's what we always call the giant leap for mankind. Genom att kombinera bilder som representerade olika ljud så kunde de gamla mesopotamierna uttrycka alla tänkbara idéer. Det viktiga, genombrottet, var att de insåg att en bild på till exempel ett öga och en bild på en hjort inte behövde betyda just öga och en hjort. Bilderna kunde användas för att representera ljuden som orden motsvarade. När man väl hade upptäckt det här systemet så gick det plötsligt att omvandla allt som kunde sägas, även de mest invecklade och abstrakta tankarna, till symboler. Information kunde existera utanför den mänskliga hjärnan. Och den kunde överleva långt, långt in i framtiden. Det var det här som fascinerade de tidiga mesopotamierna. This lovely tablet here, this king, Ur-Nammu, lived in about 2100 BC. Okay? He buried this in the foundations of this temple as a message for the future. This king, Ur-Nammu, the powerful male, king of Ur, king of Sumer and Akkad, so that's the south and the north part of ancient Mesopotamia. Her house he built for her, and he even restored it afterwards. So this is a proud thing, and he wants everybody to know about it, and this is a real message for the future. What's so remarkable for me is that this is information stored on clay for thousands of years. Yes. Ideas that someone had 4,000 years ago are still there. You have ideas, you have speech, you have human hopes, you have literature, you have prayers, you have all these sorts of outpourings of the human soul fixed forever in clay. Genom att förvandla ljud till symboler hade man upptäckt att information mycket enkelt kunde omvandlas från en form till en annan. Från något som existerade som talade ljud till något som uttrycktes i form av symboler på lertavlor. Men det här var bara en början. Människan hade ännu inte förstått symbolernas verkliga potential. I 4000 år var skrivande i stort sett den enda informationsteknik som människan använde. Men på 1800-talet började den industriella revolutionen förändra den saken. I denna tid av nya idéer och uppfinningar skulle ett antal tekniska nymodigheter dyka upp som till synes saknade samband, men som alla började visa på informationens oerhörda kraft. De här teknikerna hade praktiska, icke-teoretiska ursprung, men skulle avslöja att information var ett mycket mer djupgående och mer kraftfullt begrepp än någon tidigare hade anat. En av de första exemplen på den här nya typen av informationsteknik utvecklades i Lyon i Frankrike i slutet av 1700-talet. 18th century Lyon was home to some of the best craftsmen in the world. It was also a place of great opulence, grandeur, and above all, money. Thanks to the rich and fashionable aristocrats and bankers who lived there, it would become home to the greatest silk weaving industry in the world. Almost a third of the city's inhabitants worked in the silk industry, and it was home to over 14,000 looms.
This is brocade, the material that made Lyon famous. It's a beautiful and intricately woven fabric that, as you might imagine, is incredibly labor-intensive to produce. A two-man team working flat out for a day could at best produce about an inch of this amazing stuff. Efterfrågan på de fina tygerna från Lyon var oerhörd, men att väva siden tog plågsamt lång tid. Men tack vare en soldat och vävare vid namn Joseph Marie Jacquard utvecklades en apparat som gjorde att det gick mycket snabbare att väva. Och samtidigt avslöjades en grundläggande sanning om information. Baserat på andra personers tidigare arbeten utvecklade Jacquard sin uppfinning och patenterade den år 1804. Då var vävstolen den mest invecklade apparat som mänskligheten hade skapat. Jacquard's loom was a miracle of ingenuity. You see, he designed a single machine which, without any alteration to its construction, its hardware to use a modern term, could be programmed to weave any pattern a designer could think up. In fact, it could produce a whole range of silk designs with barely a pause in production. Jacquard had found the holy grail of weaving, and his secret was a simple punched card. Hålkortet bar på mallen för de mönster som vävstolen skulle väva. När hålkorten matades in i vävstolen gjorde de att rätt trådar sänktes eller lyftes. Mönstret återskapades i sidenväven. Vilket mönster som helst kunde analyseras och översättas till en serie hålkort. Mönster som vävstolen sen kunde väva. Information översattes från bild till hålkort och vidare till färdigt tyg. It is a machine for weaving textiles, that's its task. But there is nothing specific about what textile it should weave. That is contained in the information which is encoded on the cards. So if you like the cards, program it. That is to say, instruct it what to do. And this has huge resonances for what came later. Jacquard's loom revolutionized the silk industry. But at its heart was something deeper, something more universal than its industrial origins and its ability to speed up weaving. The loom revealed the power of abstracting information. It showed that you can take the essence of something, extract the vital information, and represent it in another form. Skrivandet hade avslöjat att man kunde använda en samling symboler för att beskriva talat språk. Nu hade Jacquard visat att man med bara 2 symboler, ett hål eller avsaknaden av ett hål, kunde beskriva information även i det mest avancerade av bilder. This is a portrait of Jacquard that's been woven in silk. It's spectacularly detailed with hundreds of thousands of stitches. And yet all the information you need to capture this lifelike image can be stored in a series of punched cards. 24,000 of them to be precise. This picture is a fantastic example of a really far-reaching idea. That the simplest of systems, in this case
cards with a series of holes punched in them, can capture the essence of something much, much more complicated. Om 24 000 hålkort kan skapa en sån här bild, vad kan man då inte göra med 24 miljoner? Eller 24 biljoner hålkort? Vilka nya typer av invecklad information skulle man kunna fånga och beskriva? Shakar hade snubblat över en idé som skulle få djupgående och omfattande konsekvenser. Så länge man har tillräckligt många symboler så kan de enklaste av dem beskriva vad som helst i universum. Att översätta information till abstrakta symboler, symboler som kan bevaras och bearbetas, visade sig vara en idé med svindlande möjligheter. Men sättet på vilket information skickades och kommunicerades hade inte förändrats på tusentals år. The world before telecommunications technology was a very different place because you could only send messages as fast as you could send objects. So you'd write a message on a piece of paper or something like that, and then you'd either give it to somebody who could run very fast or could go on a horse or on a ship very fast. But the point was you could only send information as fast as you could send matter. Men på 1800-talet ökade hastigheten med vilket information kunde skickas dramatiskt tack vare ett nytt och häpnadsväckande informationsbärande medium. Elektricitet. Inte långt efter att elektriciteten upptäcktes så ökade intresset för dess potential som medium för att skicka signaler. Det verkade som om elektriciteten, om den kunde kontrolleras och frammanas vid behov, skulle vara ett perfekt verktyg för att skicka information. Electricity seemed to offer many advantages as a way of sending messages. It was sent down a wire, which means it could pretty much go anywhere. It wasn't affected by bad weather conditions, and most importantly, it could move very quickly. But there was one big problem facing those in the early 19th century who wanted to use electricity as a means to communicate. How could such a simple signal be used to send complex messages? Här i Science Museum i London finns en imponerande samling tidig elektronisk kommunikationsutrustning. Here are just some of the early devices designed to send signals using electricity. This one's particularly fun. It was developed in 1809 in Bavaria by Samuel Sommering. So if the sender wants to send letter A, he sends a current through that corresponding wire. At the receiver's end is a tank full of liquid, and the electric current forces a chemical reaction causing bubbles to appear above the corresponding letter A. The whole process is ingenious, if a little laborious. But what's really fun is that the sender has to let the receiver know he's about to send a signal. He does that by sending extra electric current so that more bubbles appear, forcing an arm upwards, which releases a ball and triggers a bell. Det här var förstås inte det snabbaste av system. Efter Sommering var det många andra som försökte hitta sätt att skicka meddelanden med hjälp av elektricitet. Alla hade samma problem. Koden blev för komplex. These devices, each cunning and innovative in its own way, were all destined for the scrap heap of history. And that's because in the 1840s, they were superseded by a way of sending signals that still endures to this day. It was developed by artist and entrepreneur
Samuel Morse, together with his colleague Alfred Vail. What was so special about their system wasn't the technology that was used to carry their messages, but the incredibly simple and effective code they used to send them. På samma sätt som i Jacquards hålkort var enkelheten det geniala i Morse och Vails kod. Med hjälp av en samling långa och korta pulser av elektrisk ström kunde de stava alla bokstäver i alfabetet. Vail föreslog att de vanligaste bokstäverna i engelskan skulle få de kortaste koderna. Så ett E skickades så här. Medan ett X skickades så här. Det gjorde att meddelanden kunde skickas snabbt och effektivt. Figuring out the code part of it, the software if you like, was as complicated as figuring out the hardware side of things with the batteries and the wires. And together they made an entirely new technology which was the electric telegraph. Telegrafen innebar ännu en fantastisk möjlighet att översätta information från ett medium till ett annat. Information hade först funnits i människors hjärnor. Sen bevarades den i form av symboler på lertavlor, papper eller i hålkort. Nu kunde den, tack vare Morse, finnas i elektrisk form. Och i och med det blev den oerhört mycket lättare och snabbare än tidigare. På några få år växte telegrafnätverken över hela jorden och la grunden för den moderna informationsåldern. Between them, Jacquard and Morse had found new and novel ways to manipulate, process and transmit information. What had begun with the invention of writing thousands of years ago had culminated in the binding of the entire planet in a lattice of wires carrying highly abstracted information at incredible speeds. For people at the end of the 19th century, it may have seemed that humanity's ability to manipulate and transmit information was at its zenith. They couldn't have been more wrong. Information would reveal itself to be a more important, more fundamental concept than anyone could have imagined. Det blev snart uppenbart att information inte bara handlade om mänsklig kommunikation. Det var ett mycket mer långtgående begrepp. Informationens sanna natur skulle visa sig tack vare ett rätt märkligt problem. Ett problem som formulerades av en briljant skotsk fysiker när han egentligen tänkte på något helt annat. James Clerk Maxwell var en av 1800-talets största tänkare. Ett av hans många intressen var vetenskapen om termodynamik, alltså studier av värme och rörelse som hade uppkommit i samband med ångmaskinens födelse. Maxwell var en av de första som förstod att värme egentligen bara är molekyler som rör sig. Ju varmare något är, desto snabbare rör sig molekylerna. Tanken fick Maxwell att fantisera ihop ett mycket besynnerligt tankeexperiment där information spelade en betydande roll. Maxwell theorized that simply by knowing what's going on inside a box full of air, it would be possible to make one half hotter and the other half colder. Think of it like building an oven next to a fridge without using any energy.
It sounds crazy, but Maxwell's argument was extremely persuasive. It goes like this. Imagine a small demon perched on top of the box who has such excellent eyesight that he can observe accurately the motion of all the molecules of air inside the box. Now, crucially, he's in control of a partition that divides the box into two halves. Every time he sees a fast-moving molecule approaching the partition from the right-hand side, he opens it up, allowing it through to the left. And every time he sees a slow-moving molecule approaching the partition from the left, he opens it up, allowing the molecule through to the right. Now, you can see what's going to happen. Over time, all the fast-moving hot molecules will accumulate on the left-hand side of the box, and all the slow-moving cold molecules on the right. Crucially, the demon has done this sorting with nothing more than information about the motion of the molecules. Maxwells demon verkade betyda att man enbart genom att ha information om molekylerna kunde skapa ordning ur oordning. Det här gick tvärt emot de rådande tankegångarna på 1800-talet. Termodynamiken hade tydligt visat att universums entropi, ett mått på oordning, alltid skulle öka med tiden. Saker skulle ofrånkomligen falla sönder. Men tankeexperimentet med demonen visade att man kunde foga ihop saker igen utan att använda någon energi alls. Med hjälp av information kunde man skapa ordning. Det här visade sig vara en oerhört svår nöt att knäcka. Inte minst för att Maxwell och hans idé var väldigt långt före sin tid. It's amazing the impact he had on physics, and that he came up with this very intricate concept, and that he already in some sense anticipated the notion of information that wasn't actually there at that time. There was no such thing. I think this idea was astonishing. He didn't really have a resolution. He raised it as a concern, and he left it open. And I think what followed is more or less 120 years of extremely exciting debates and developments to try to resolve and address this concern. So, what was going on with Maxwell's demon? It may sound far-fetched and fanciful, but imagine the possibilities if we could build a machine in the real world that could mimic the actions of the demon. I could use it to heat a cup of coffee, or to run an engine, or to power a city, all using nothing more than pure information. It's as though we could create order in the universe without expending any energy. Scientists felt intuitively that it had to be wrong. The problem was it would take over 100 years to solve the problem. While Maxwell's riddle rumbled on, something quite unexpected was to happen. A new device was dreamt up that could perform quite incredible and complex tasks simply by processing information. What's more, this was a device that could actually be built. The machine would come to be known as the computer, and the idea behind it came from a quite remarkable and visionary scientist.
Alan Turing var den första som föreställde sig det som sen skulle bli den moderna datorn. En apparat vars enda funktion var att manipulera och bearbeta information. En apparat som kunde använda de abstrakta symbolernas kraft. En apparat som gjort nästan varje aspekt av vår moderna värld möjlig. Turings förbluffande idé presenterades för första gången i en nu legendarisk matematisk uppsats som publicerades år 1936. In his brief life, Alan Turing brought fresh, groundbreaking ideas to a whole range of topics, from cryptography through to biology. The sheer breadth of his thinking is breathtaking. But for most scientists, it's the concepts he outlined in these 36 pages that mark him out as truly special. It's this work that makes him worthy of the title genius. Uppsatsen som publicerades när Turing bara var 24 år gammal tog itu med grunderna för matematisk logik. Det mest häpnadsväckande med den var att tanken på den moderna datorn växte fram som en självklar konsekvens av Turings resonemang. He was thinking about something else entirely. He wasn't, sort of sitting there thinking, I want to try and invent the modern computer. He was thinking about this very abstract problem in the foundations of mathematics. And the computer kind of fell sideways out of that research, completely unexpectedly. I mean, nobody could have guessed that Turing's, very abstract, abstruse research in the foundations of mathematics could produce anything of any practical value whatsoever, let alone a machine that was going to change the lives of, nearly everyone on the planet. Turings mål hade varit att förstå om vissa processer i matematiken kunde utföras genom att helt enkelt följa en samling regler. Och det här fick honom att fundera på beräkningsarbete. År 1936 betydde det engelska ordet computer något helt annat än det gör idag. Det var en verklig person som utförde beräkningar för hand med papper och penna. Banker anställde många sådana här personer, ofta kvinnor, för att räkna ut räntebetalningar. Skattemyndigheter använde dem för att räkna ut hur mycket skatt som skulle betalas. Och observatorier använde dem för att beräkna navigeringsdata. Mänskliga computers var viktiga för den moderna världen för att kunna handskas med de stora mängder information som producerades när vetenskap och industri blev allt mer invecklade. What Turing did in his 1936 paper was ask a simple but profound question. What goes on in the mind of a person carrying out a computation? To do this, he first had to discard all the superfluous details so that only the very essence of the process of computation remained. So, first off went the ink pot, then the pen, then the slide rule, then the pencils and the pads of paper. All these things made it easier, but none of them were absolutely crucial to the person carrying out the computation. Now Turing asked, what goes on in the brain of a human computer? It's a vastly complex biological system capable of consciousness, thoughts and insights, but to Turing, none of these was critical to the process of computation either. Turing realized that to compute something, a set of rules had to be followed precisely. That was all. He takes the higher level intelligence that was presupposed to be involved in calculation, which is thinking, and says you can have a mechanical process, that is, and by mechanically means an unthinking process, to perform the same act, and therefore eliminates the necessity of human agency with all its high level functions. And that is what is revolutionary about what he tries to do. Turings enastående hjärna förstod att varje beräkning innefattar två delar, data och instruktioner om hur data ska hanteras. Och det här var avgörande för hans stora insikt. Turing had to find a way of getting machines to understand instructions like
add, subtract, multiply, divide, and so on, in the same way that humans do. In other words, he had to find a way of translating instructions like these into a language that machines could understand. And with flawless, impeccable logic, Turing did exactly that. This may look like a random series of ones and zeros, but to a computing machine, it's a set of instructions that can be read off step by step, telling the machine to behave in a certain way. Så medan en människa kunde titta på den här symbolen och förstå vilken process som krävdes, behövde en datorapparat en förklaring som den här. Pappersremsan som Turing föreställde sig är det vi idag kallar datorns minne. Men Turing hade fler idéer än så. Turing realized that feeding a machine instructions in this way had an amazing consequence. It meant that just one machine is needed to perform almost any task you can think of. It's a beautifully simple concept. In order to get the machine to do something new, all you had to do was feed it a new set of instructions, new information. This idea became known as the universal Turing machine. Ju mer man ville att datorn skulle kunna göra, desto längre remsa behövde man. Större minnen kunde bära på mer invecklade instruktioner i flera lager. Instruktioner som förklarade hur man skulle bearbeta och organisera i princip vilken information som helst. Med ett tillräckligt stort minne skulle datorn kunna utföra ett nästan oändligt antal uppgifter. This idea of Turing's, that a multitude of different tasks can be carried out simply by giving a computing machine a long sequence of instructions, is his greatest legacy. Since his paper, Turing's dream has been realized. So calculations, making phone calls, recording moving images, writing letters, listening to music, none of these require bespoke machines. They can all be carried out on a single device. A computing machine. This phone is a modern incarnation of Turing's amazing idea. Inside here are many, many instructions, what we'd call programs or software or apps, that are nothing more than a long sequence of numbers telling the phone what to do. Det otroliga med Turings idé var dess enorma spännvidd. Instruktioner som matades in i en dator kunde förklara för en hur den skulle efterlikna en telefon eller skrivmaskin. Men de kunde också beskriva naturens och fysikens lagar eller de processer som förekommer inom den biologiska världen. Det här är en simulering av miljontals partiklar som beter sig som en vätska. För att visa hur de rör sig följer datorn helt enkelt en serie instruktioner som finns i datorns minne. Det här är bara en föraning av datorapparatens kraft. Det här är en datorsimulering av hela universums struktur i stor skala. Och den visar den verkliga styrkan i Turings idé. Möjligheten att omvandla instruktioner till symboler som en maskin kan förstå gör att man inte bara kan återskapa en bild eller ett ljud utan en hel process, ett system, någonting som förändras och utvecklas. Genom att manipulera enkla symboler har datorer förmågan att fånga naturens kärna, själva ordningen i naturen. När han funderade på hur människans hjärna bearbetar och beräknar information hade Alan Turing fått en av de mest betydelsefulla idéerna under hela 1900-talet.
Informationens kraft började märkas på allvar. Det är lätt att tro att det var när Turings idéer förverkligades som informationens betydelse fick sitt stora genombrott. Men Turing är inte hela historien. Den moderna informationsåldern krävde en idé till. En idé som skulle slå fast informationens natur och dess förhållande till universums ordning och oordning. Det var en idé som tänktes ut av en begåvad och excentrisk matematiker och ingenjör. Claude Shannon gjorde vad som föll honom in, och hans vilja att tackla ovanliga problem skulle leda till en revolutionerande ny idé. En idé som skulle blottlägga informationens grundläggande natur och kommunikationsprocessen i alla dess former. This is Claude Shannon's paper, A Mathematical Theory of Communication. Now, the title may sound a bit dry, but trust me, it's one of the most important scientific papers of the 20th century. Not only did it lay the foundations for the modern world's communication network, it also gave us fresh insights into human language, into things we do intuitively, like speaking and writing. Artikeln publicerades år 1948 när Shannon arbetade vid Bell Labs i New Jersey, forskningsdelen av det enorma telefonnätverk som företaget Bell stod för. Det var en avdelning som var känd för sin avslappnade atmosfär och för att locka fram nya idéer. The mathematicians were free to work on any problem that interested them. The only thing that the laboratory management required of them is that they keep an open door, and if anybody from any other department came with a problem, that they would at least think about it. Otherwise, they were absolutely free, and the atmosphere was incredible. People were playing and encouraged to play. Hello, I'm Claude Shannon, a mathematician here at the Bell Telephone Laboratories. Framförallt Claude Shannon fick fria händer att göra i stort sett vad han ville. This is Theseus. Theseus is an electrically controlled mouse. Oh, they treated him as their darling. I never saw him juggle, but I certainly saw him ride his unicycle. He brought it to work one day, and he must have cost Bell Labs at least 100 man-hours of time. Men trots lättsinnet stod Bell inför ett stort problem. Varje dag skickade man enorma mängder elektronisk information över hela världen utan att egentligen ha någon aning om hur man skulle mäta eller kvantifiera det här. Kort sagt byggde hela företaget på någonting man inte förstod. Som på beställning skulle företagets underbarn, Claude Shannon, ge företaget precis det man behövde. In this paper, Shannon did something absolutely incredible. He took the vague and mysterious concept of information and managed to pin it down. Now, he didn't do this using some cleverly worded philosophical definition. He actually found a way to measure the information contained in a message. Shannon hade insett att mängden information i ett meddelande otroligt nog inte hade med dess innebörd att göra. Istället kunde han visa att mängden information endast hängde ihop med hur ovanligt eller oväntat meddelandet var. Information is related to unexpectedness. So news is news because it's unexpected. And the more unexpected it is, the more newsworthy it is. So if today's news was the same as yesterday's news, there would be no news at all. And the information content would be zero. So suddenly you have a relationship between unexpectedness and information.
Men Shannon gick steget längre och gav information en egen måttenhet. So how did he do this? Well, he showed that any message you cared to send could be translated into binary digits, a long sequence of ones and zeros. So a simple greeting like hello could be written like this or like this. Just think of this as another way of writing the same message. Shannon insåg att omvandlingen av information till binära tal var oerhört användbar. Den gjorde informationen mer lätthanterlig och exakt. In his paper, Shannon showed that a single binary digit, one of these ones or zeros, is a fundamental unit of information. Think of it as an atom of information, the smallest possible piece. Then, having defined this basic unit, he even gave us a name for it, one we're all familiar with today. He used a shortening of the phrase binary digit, bit. The humble bit turned out to be an enormously powerful idea. The bit as the smallest quantity of information, it is highly significant because it's the fundamental atom. It is the smallest unit of information in which there is sufficient discrimination to communicate anything at all. Bitens kraft ligger i dess universella tillämpbarhet. Alla system som har två tillstånd, exempelvis ett mynt med krona och klave, kan bära på en bit information. Etta eller nolla, hål eller inte hål, på eller av, stanna eller gå. Alla de här systemen kan bära på en bit information. Tack vare Shannon blev biten det gemensamma språket för all information. Vad som helst, ljud, bild eller text, kunde förvandlas till bitar och överföras genom varje system som kunde ha två tillstånd. Shannon had founded a new, far-reaching theory. The ideas he began to explore would form the cornerstone of what we now call information theory. He'd taken an abstract concept, information, and turned it into something tangible. What had been just a vague notion was now measurable, something real. Tanken att konvertera saker till bitar, att göra dem digitala, skulle förändra många delar av det mänskliga samhället från grunden. But information isn't just something humans create. We're beginning to understand that this concept lies at the heart not only of 21st century human society, but also at the heart of the physical world itself. Every bit of information we've ever created, every book, every film, the entire contents of the internet, amounts to pretty much nothing when compared with the information content of nature. And that's because even the most insignificant event contains a spectacular amount of information. Let me show you. Tänk dig hur många bitar information som skulle behövas för att beskriva det här skeendet. Fysikens lagar interagerar på ett vackert och intrikat sätt, men i storlekar och på tidsskalor som vi normalt inte kan uppfatta.
Och trots det är det man ser här bara en liten del av naturens komplexitet. Tänk dig samspelet mellan miljarder och åter miljarder atomer. Antalet bitar som behövs för att beskriva det går nästan inte att föreställa sig. Det otroliga är att vi tack vare Turings och Shannons idéer kan beskriva, modellera och härma naturen i allt större detalj. Men historien är inte slut här. Information är inte bara ett sätt att beskriva verkligheten på. Under de senaste åren har man upptäckt att information är en oskiljaktig del av den fysiska världen. It's a really difficult idea to get to grips with, but information, everything from a Beethoven symphony to the contents of a dictionary, even a fleeting thought, all information needs to be embodied in some form of physical system. Nyckeln till att förstå kopplingen mellan information och verklighet är Maxwells demon. Kommer du ihåg? Det verkade ju som om demonen använde information för att skapa ordning i en låda med molekyler som från början var helt oordnade. Det verkade dessutom som om det här inte krävde någon energi alls. Information tycktes kunna bryta mot fysikens lagar. Men så är det inte. Det kan den inte. The reason why Maxwell's demon can't get energy for free lies here, in his head. What was discovered was this. The demon really is using nothing more than information to create useful energy. But this doesn't mean that he's getting something for nothing. När demonen ser en snabbrörlig molekyl på ena sidan lådan öppnar han en skiljevägg och släpper ut den på andra sidan. Men varje gång han gör det tvingas han lagra information om molekylens hastighet i sitt minne. Snart är hans minne fullt och han kan bara fortsätta om man börjar radera information. Denna radering kräver faktiskt att han förbrukar energi. The demon needs to keep a record of which molecules are moving where. And if the record-keeping device is only finite size, at some point the demon's going to have to erase it. That's an irreversible process that increases the entropy of the universe. It's the erasure of information that increases entropy once and for all. Man upptäckte att det fanns en viss minimimängd energi som krävdes för att radera en bit information. Den kallas Landauer-gränsen. Den är mycket liten, mindre än en biljondel av energin i 1 gram socker. Men den finns. Den är en del av själva universums väv. Vi kan idag göra experiment för att testa delar av Maxwells idé. Genom att använda laserstrålar och små dammpartiklar har forskare världen över utrett förhållandet mellan information och energi med enastående noggrannhet. Maxwells tankeexperiment, som fantiserades ihop under ångmaskinens guldålder, är än idag en del av den vetenskapliga forskningens framkant. Maxwell's demon links together two of the most important concepts in science, the study of energy
and the study of information, and shows that the two are profoundly linked. What we now know is that information, far from being some abstract concept, obeys the same laws of physics as everything else in the universe. Information is not just an abstraction, just a mathematical thing or a formula that you write on the paper. Actually, information is carried by something, so it's encoded onto something, a stone, a book, a CD, whatever. There's a carrier where the information is on. And that means that information behaves according to the laws of physics, so it cannot break the laws of physics. Det som mänskligheten har lärt sig under de senaste årtusendena är att information aldrig kan skiljas från den fysiska världen. Men det här är inget hinder för oss. Det som gör information så kraftfull är att vi kan lagra den i vilket fysiskt system som helst. Det började med sten och lera som ett medium för att bevara information från generation till generation. Långt senare lärde vi oss att använda elektricitet och ljus för att överföra informationen snabbt. Varje nytt informationsbärande medium ger informationen nya specifika egenskaper. Idag letar forskare efter nya sätt att manipulera information med hjälp av allt från DNA till kvantfysik. Ett arbete som skulle kunna leda till en ny informationsålder, lika omvälvande som den förra. Vart den här resan kommer att ta oss är det ännu ingen som vet. Men vi vet att resan bara har börjat. It's always been clear that creating physical order, the structures we see around us, has a cost. We need to do work to expend energy to build them. But in the last few years, we've learned that ordering information, creating the invisible digital structures of the modern world, also has an inescapable cost. As abstract and ethereal as information seems, we now know it must always be embodied in a physical system. I find this an incredibly exciting idea. Think about it this way. A lump of clay can be used to write a poem on. Molecules of air can carry the sound of a symphony. And a single photon is like a paintbrush. Every aspect of the physical universe can be thought of as a blank canvas, which we can use to build beauty, structure, and order.